Jag väntar på dig. Ja, klart. Det är du inte alls det. Man kan väl röra sig samtidigt. Nej, för jag vet att du kan inte koncentrera dig på flera saker samtidigt. Jo. Hej. Kör då. Så där gör du alltid. Kör då. Och så en långsam blinkning sen. Nej. Som att jag är den dummaste jävla idioten i världen. Ibland är du det. Du menar någon gång varje dag? Så det här är en timme nu väntat på dig. Du vet hur jag blir. Ja, du tycker det är så tråkigt att ligga upp. Nej, det värsta jag vet är att vänta. Ja, jo. Det är det värsta jag vet. Jag har inget tålamod whatsoever. Och du är liksom så här. Jag ska bara... Nej, det ska vara 0,011. Du ska liksom in på små detaljer. Det är så här. Men jag vill hitta den bästa riggen för vodcasten. Absolut, och det vill jag med. Men jag nöjer mig också ganska snabbt. Men du ska så här finjustera i millimetervis. Ja, men du skiter i vad alltså kamerans inställningar är eller om micken ens är på. Du bara, men vi kör bara. Vi skiter i micken, det tar för lång tid. Bara filma bara. Jag tänker att du löser det, men du får lösa det snabbare. Alltså hade du bestämt, hade vi filmat allt på telefonen idag. Nej. Alltså jag menar med att saker måste gå snabbt. Jag har inte tid. Tid är pengar. Vad skulle du göra med all din dyrbara tid då? Ja, du hade varit så rik annars. Inte det slösa. Så du menar att det är mitt fel att du inte är rik? Ja. 100%. Vad skönt att vi kunde komma överens om det. Ja. Välkomna till dagens avsnitt hörni. Hoppas allting är fint med er. Vad ska vi snacka om idag? Så brukar du inte börja. Nej, jag kom på det när jag sa det. Och jag bara, nej men jag kör på, jag backar inte nu. Ja, vi kan väl ha ett undantag den här veckan. Häng ut mig bara. Ja. Kasta mig under bussen. Jag trodde vi hade kommit överens om att vi hade ett intro. Yo hörni, what's up? Välkomna till ett nytt avsnitt. Hoppas allt är bra med er. Där satt den! Vi är igång! Vi är långt... Nej. Det var en annan podd. Ja. Jag tänkte det var en låt också. Vi är på gång. Ja, i och för sig, låten kom ju innan. Alltså vi är för ofokuserade, så låt oss fokusera på... Nej, eller vet du vad? Vi har ju fast en rutin på det här innan vi hoppar in i dagens ämne. Ja, vi ska göra en liten check-up på varandra. Ja, då kan ju börja och fråga mig då. Main character. Men Julia, hur är det med dig då? Ja, tack för att du frågar. Ja. Jag är trött idag, känner jag. Men annars är det bra. Just nu är jag lite trött för jag har suttit här i soffan och väntat ett tag. Vad har hänt sen senast då? Det var ju en vecka sedan vi satt här. Du, oj. Nej, men det har inte varit så mycket. Alltså nej, du har lyssnat på för mycket poddar. Ja. Okej, vi måste skärpa oss. Vi kan inte skratta hela podden. Vi måste kunna prata också. Ja, men vad har jag gjort det senaste? Men, jag måste prata om en sak. På tal om, du gjorde knäckningar precis. Jag har varit hos min naprapat. Du älskar din naprapat. Det låter jättekonstigt att säga så. Nej, men du tjatar om Karl hela tiden. Du tjatar om Karl, det låter jättekonstigt. Karl på naprapatmästarna är... Alltså han räddar min nacke, min rygg. Alltså rekommendation. Alltså du går ju också dit. Men jag går dit ofta och du går inte dit så ofta. Men alltså jag... För att jag är inte astaggad på att knäcka. Nej, men du har inga problem. Det är det. Nej, det också. Du har inga problem, så du känner inte att du behöver gå dit. Men jag har mycket problem med alla mina hair whips som man gör så nacken. Alltså jag har ju konstant huvudvärk nästan för nacken. Men han löser det. Så jag var där i fredags och levde mitt bästa liv efter. Det var helt såhär, loose i nacken. Och sen på lördagen tog jag en dansklass där vi gjorde en rörelse med nacken. Jag bara, hej då. Då höll det ungefär 24 timmar. Och sen denna veckan har det varit jobbvecka. Själv då? Hur är läget med dig då? Jo, det är bra. Men det har inte varit så bra under veckan. Nej. Jag sa det sist också att det har varit upp och ner. Det har fortsatt vara upp och ner. Och om jag ska vara lite mer specifik vad jag menar med det så... Ja, men mamma har ju bröstcancer då. Sen i början av sommaren det har varit mycket komplikationer med det och så vidare. Och jag nämnde tidigare att hon har en kronisk tarmsjukdom. Oavsett, vi struntar om jag har sagt det eller inte. Jag säger det nu i alla fall. Hon har en kronisk tarmsjukdom som heter morbus Crohn. Och den har satts igång av att hon tar cellgifter och går igenom strålbehandling och allt det. Och
nu blev det så pass illa som hon fick åka in akut på sjukhuset och akut operera tarmarna. Så hon ligger på sjukhus just nu, men börjar bli mycket piggare. Och i början gick hon på tunga liksom smärtstillande. Så det liksom var svårt att föra normala samtal med henne. Ja. Men nu är hon väldigt pigg och alltså kan promenera själv och allting och skickar så här memes och grejer till dig liksom, Ja, som men märker det är att hon börjar skönt. Då komma vet tillbaka man nu att, liksom. ja, det är skönt. För det har ändå varit nu 2 veckor nästan på sjukhus liksom. Ja, jag var Det bli en där vecka till nu, va? och hälsade på och det var tufft alltså. Det är tufft att se sina föräldrar så, vad ska man säga, sjuka, sårbara. Det blev som att hon genast, för hon har ju dragit av sig håret också i och med cancerbehandlingen. Så hon blev så här 20 år äldre på en vecka liksom. Och det är så här, usch. Ja, jag kan inte ens föreställa mig hur det känns så. Nej, men nu känns det väldigt bra med att se att hon börjar återhämta sig väldigt snabbt. Ja. Men det är ju att hälsa på sin förälder på sjukhus när de ligger och är dåliga, det är ju inget. Det önskar man ju inte någon, inte ens i värsta fiende liksom. Det är ju, jag kan inte ens förstå. Nej, det var inget kul alls faktiskt. Ja. Men det var väldigt bra att du åkte upp. Ja, det att kändes du bestämde skönt. för att åka upp och hälsa på. Det tycker jag. Nej, men så det har väl typ varit min vecka. Men du ska åka upp igen lite till och från nu liksom. Ja, det ska jag. Men nu kommer jag in lite på ett ämne som jag hade velat ta upp framöver. Men jag kan väl komma in på det lite snabbt här. Jag har ju då en lilla syster som heter Emmy som har autism. Och då har ju hon då haft personlig assistans sen så länge jag kan minnas. Och oftast har vi då haft assistenter som jobbar hos oss. Men de senaste åren så har det varit svårt att hitta bra assistenter. För det som många assistenter tror, vilket är också en fördom om assistansyrket, det är att man ska handla med en brukare som kanske är rullstolsbunden och som, ska man säga, inte behöver allt för mycket hjälp. Så att assistenten kan liksom sitta, man jobbar sitt pass men man kan chillar och dricker sin kaffe och scrollar telefon och så hjälper man till med mat eller hygien och sådana saker när det är väl dags för det, men det kanske inte är jättemycket aktivitet däremellan. Nej. Och det är ju absolut inte fallet med Emmy, min syster. Hon är ju hyperaktiv. Eller hyperaktiv är hon inte. Men hon behöver... Det är fel ord. Ja, det är fel ord. Hon är väldigt aktiv. Gymmar flera dagar i veckan. Det är badhus, åka skidor, ut och typ gå i bergen, reser massor. Så hon är väldigt aktiv på det sättet, vilket blir en krock då när man har de andra förväntningarna som assistent. Och att Emmy behöver 24/7 assistans. Ja, som sagt, mamma och pappa delar ju då på en varsin heltid. Så det går ju 2 heltidsassistenter på Emmy. Så ja, om man är en... jag vet inte vad det heter nu, men brukare är alltså den personen som behöver assistans. Ja. Och vad kallas den som assistenten? Ledsagare? Eller säger man assistent? Ja, ledsagare. Det här är ju något jag har lärt mig. Det visste inte jag innan jag träffade dig. Att det var ett ord för det liksom. Har man sådana fördomar om yrket och hoppar in i det yrket och sen träffar Emmy, då fattar jag att det blir inte alls... Det är ett full-time jobb som du behöver engagera dig i. Du är på. Alltså, du behöver engagera dig. Du går på 8 och av 16, det är 100% mellan de timmarna. Ja, det är 100% och du behöver gå in för det som att det är vilket annat jobb som helst. Det är inget chilljobb. Sen problemet om jag ska ranta lite mer, jag skyller väl egentligen inte på dem som söker sig till assistansyrket. Jag skyller på hur systemet är uppbyggt där. Att det är tyvärr ett väldigt lågavlönat jobb sett till vilket ansvar man får. Och att det är inget jobb som krävs någon utbildning för när det är så pass viktigt arbete. Så det har då bidragit till att för vi har haft massa bra assistenter i familjen genom åren. Men de kanske bildar egen familj, man vidareutbildar sig, söker sig till annat. Så då blir vi av med de bra människorna. Ja, för det är ju också viktigt att säga att det finns ju där ute fantastiska assistenter. Det gör det verkligen. Sen är det också det att din familj bor i en väldigt, väldigt liten stad. Ja. Så det är inte så att heller att det kryllar av fantastiska assistenter heller. Så är det. Så det är ju... Ja, det är synd att din familj skulle haft en
De skulle ha haft 2 stycken heltidare. Vi har haft det flera gånger genom åren och då har det funkat hur bra som helst. Ja, det är så synd att vi inte har någon just nu. Men när du ändå är inne på din syster, berätta lite om din syster. Så att hon har autism. Autism. Hon är född 96, så vad är hon nu då? 27, hon fyller år idag ju. Ja, det gör för tusan. Ja! Jag må leva till henne. Ja, grattis till Emmy. Ja, grattis till dig syrran. Men ja, det var 96, så jag vet inte, är det 27 eller 28? Ja, det borde jag veta för jag har många vänner som är född 96. Jag tror det är 28. 28. Ja, det borde vara 28. Och hon bor ju då med min familj i Ljusdal och har som på huset en egen utbyggnad. Så hon har som en eget boende, en lägenhet liksom. Med kök och badrum och som allting. Som tillhör huset, jättebra. Ja, egen parkering och allting utanför. Så superlyxigt. Lyx. Och hon går på daglig verksamhet 3 dagar i veckan. Där liksom, det är hennes jobb då liksom. Så där och jobbar och gör arbetsuppgifter. Och sen övriga tider så är det ju mamma och pappa, så det så här. Måndagar vet jag att de så här, har runda med biblioteket och sådana grejer. Och fredagar är alltid fredagslunch ute någonstans. Ja, de har ju ett fast schema liksom, som upprepas liksom. Ja, alltid fika på lördagar på finess med farsan också. Tar de tandemcykeln och cyklar ner på byn. Var det inte söndagsgrillningen också? Gilla korv och gå promenad? Jo, det var ju söndag oavsett väder. Ja. Så de har byggt upp rutiner så att säga. Ja. Men vad är det som är specifikt med varför behöver din syster assistans? För autism kan ju, som jag förstått, jag är absolut ingen expert, kan ju vara i olika grad. Det kan ju vara högfungerande och då kan du oftast ha ett vanligt jobb och klara det helt själv. Ja. Men Emmy kan inte ha ett vanligt jobb och klara sig själv. Nej. Hon klarar sig inte själv. Nej. Absolut inte. Nej. Sen det är ju lite mer diagnoser där till som inte jag kan nu i huvudet. Nej, men det behöver inte. Men så här, vad ska man säga, Emmys symptom eller vad hennes kännetecken är så här. Jag tänkte mer om det är någon som aldrig har träffat Emmy. Motoriken är ju inte 100. Någon som träffar henne första gången kommer alltid svårt att höra vad hon säger. Och hon är ju väldigt lång. Ja, det är hon. Hon är ju längst av alla i familjen. Ja. Jag tror inte hon är 1,90 men 1,80 någonting alla dagar i veckan. Ja, absolut. Så det är väldigt långa armar och långa ben som rör sig framåt väldigt snabbt många gånger. Och så kollar hon gärna ner när hon springer framåt också. Ja, så här, nej, inte ut i vägen liksom. Hon skulle ju aldrig kunna förbereda en måltid själv eller sådana grejer. Liksom. Hon kan inte heller ta sig någonstans själv. Men sen kanske hon inte heller är som en 28-åring. Ja, nej, så är det ju. Definitivt. Hon är ju som en 6-åring mentalt. Ja, så vi leker ju med dockor och... Ja, verkligen. Ja. Och så skriver hon alltid ut teckningar till oss när vi är hemma. Jag tycker det är jättegulligt. Och hon är också väldigt... Ja, men har du sagt att du gillar choklad en gång? Ja. Då är det choklad du gillar. Ja. Det är inget annat. Jag måste hon bygger sig upp en väldigt tydlig bild. Ja. Vi har ju sagt att... Men de frågar så här, men vad jobbar ni med? Eller så här, vad ska ni göra i veckan? Får hon väldigt frågvis av sig. Ja, absolut. Och då är det så här... Men man vill ge tydliga, konkreta svar. Inte luddiga, lösa svar. Så säger man, men vi ska undervisa på SDA, dansskolan. Ja. Då är det där vi jobbar. Det är varje dag. Då frågar hon också, okej, vem packar väskan när ni ska dit? Hur åker ni dit? Duschar ni efteråt? Vem sätter igång musiken? Vem tar närvaro? Hon ställer alla de frågorna. Och då har hon byggt upp sig en bild hur det ser ut på vår arbetsplats. Ja. Bara det att hon frågar de frågorna typ 10 gånger per dag. Ja, varje gång vi träffar henne så kommer samma frågor igen. Så du brukar ju ställa tillbaka frågorna för att hon vet ju svaren. Ja. Men jag tror det är ett sätt, det är en trygghet för henne tror jag. Och sen tror jag ett sätt för henne att vara social. Det tror jag också. Jag tycker det är kul med alla frågor. Nu du är ju uppväxt med det, så det kanske... Jag tycker ju det är så charmigt liksom. Något som du inte tycker är lika charmigt och som jag tycker är väldigt, väldigt komiskt. Typ, du och jag har ju varit med mig till Sundsvall några gånger. Ja. Och så sitter vi i bilen på väg upp. Och det kanske är lite mer än en timmes resa dit. Och så kör vi radion och det är inga konstigheter. Man tänker inte på vad som spelas. Jag vet vart du kommer. Och så helt plötsligt hör man från baksätet Emmy bara: byt! Ja. Byt till Rix FM! Byt! Då är det Britney som kommer på. Ja. Och hon reagerar på
en sekund. Och då har inte jag ens sagt någonting, utan det är så fort hon hör typ introt till en Britney-låt så vill hon byta, och hon säger aldrig det till någon annan låt. Nej. Men Jo, jag tror hon har sagt det typ NSYNC eller Backstreet Boys också. Nej, förstör du hela min uppläggning här. Nej, det var värre. Det var bättre. Så här var det när vi åkte upp sist gång. Och ja, men det har varit en kul grej så här, alltså, ja, en kul grej som att ni säger hon gillar inte Britney, och varje gång Britney kommer på säger de byt, hon är dålig, och vill inte lyssna på henne, hahaha. Men då fick jag min karma, alltså jag fick min revansch. När vi åkte upp sist gång nu så kom Justin Timberlake på. Och hon säger byt, stäng av. Alltså tack Emmy. För det som inte vet, Justin Timberlake är Ninos idol. Ja. Så det var det var så härligt. Nej, Emmy är riktigt skön alltså. Men ja, din back to your family och så här, ja, din familj, de är ju riktigt grymma, de är riktiga kämpar. De sliter ju verkligen. De är grymma. Så ja, det är väldigt tufft nu när din mamma är dålig. Sen vet jag ju att min familjesituation är ju tyvärr inte unik. Det är ju flera familjer där ute som har det på exakt samma sätt som min familj har. Och till er skulle jag bara vilja säga att ni är verkligen inte ensamma, och ni är hjältar som kämpar och står upp för era kids. Och även om de kanske inte uttrycker det så är de sjukt tacksamma för det. Det kan jag verkligen lova er. Så fortsätt kämpa. Ni är verkligen hjältar. Glöm aldrig bort det. Vi har ju också en liten unik situation, du och jag. Vi jobbar ju ihop. Det gör vi. Och vi är ett par. Och för oss är ju det en självklarhet. Alltså vi är såhär, ja, vadå eller vad menar du nu? Men jag tror, eller jag vet att folk reagerar mycket på det och säger, oj, hur är det att jobba med sin partner? Och det är oftast en fråga vi får i varje intervju och sånt. Och jag tror inte många andra skulle kunna tänka sig att jobba med sin partner. Och jag vet också under coronaperioden att många var så här, jag hatar att vara hemma med min partner. Lalala. Så du och jag har en väldigt ovanlig situation, tror jag. Det har vi verkligen. Att vi jobbar ihop och att vi är ihop. Det är en grej, tydligen. Det är det. Men vi har ju gjort det sen, vi har varit ihop i 6 år, kan vi ha gjort det 4-5 år tillbaka? 5 tror jag. 5. Och det är lång tid. Jag vill också bara tillägga då, vi har gjort det här under coronatiden. Vi bor i en liten etta på 37 kvadrat. Återigen, folk frågar varför vi flyttar. Jo, för det är 37 kvadrat. Så jag tycker vi måste ge oss en liten eloge till att fasen med grymma vi är som har lyckats med det och tycker det är kul. Alltså verkligen. Ja, en liten applåd till oss själva. Yay! För jag verkligen, alltså, jag funderar inte ens på det. Jag vet inte where you are. Om du säger, jag är så trött på henne. Jag önskar jag fick jobba på ett vanligt kontor. Jag tycker det är skitkul. Alltså jag älskar det, jag hade inte velat haft det på något annat sätt. Nej, det vågar du inte säga annat. Det var, hjälp mig. Nej, men alltså jag tycker det är så kul att kunna dela det med varandra. Att vi har sån, det är inte bara insikt, vi börjar fan bli mer eller mindre bli samma person. Ja, det är lite här, så sätter det lite läskigt faktiskt. Ja, vi är så lika så vi är så lika, men vi är också så olika på annat plan. Ja. Nej, men det skulle komma till att jämfört om man är ett par och man jobbar i helt olika branscher, då är det svårt att få en insikt i vad den andra gör, och så kommer man hem och klagar på kollegorna eller det här hände idag, så förstår inte riktigt den andra vad det är för något. Men jag kan ta ett annat exempel då, förutom när vi hänger ihop så här 24/7. Ibland är vi iväg på egna jobb. Typ du är iväg på ett dansjobb. Då jag ofta känner ju dem du jobbar med till och med, och så förstår jag ju verkligen branschen. Så då kan jag koppla på ett helt annat sätt när du sitter och berättar saker. Och det tycker jag om väldigt mycket. Men vad skulle du säga? Allt kan ju inte alltid vara, alltså, det är inte så att varenda minut är det bästa i mitt liv. Vad är liksom, om du fick säga någonting som är så här, ja men det här är nackdelen, eller ja men det här är segt. Nackdelen är ju givetvis då att vårt privatliv tar ju stryk. Vilket privatliv? Exakt. Dejtandet ligger ju lite i underkant. Sen måste jag också säga att vi är fruktansvärt dåliga på det. Sämst. Ja, alltså våra kompisar, alltså nu vet inte jag hur andra människor är.
Men nu jämför jag oss med dem i vår närhet. De planerar in dejter. Och då blir jag så här, aha, ska man göra det? Nej, jag menar alltså inte. Åh herregud. Ja. Och där tappade vi alla. Nej, men det jag skulle säga var någonting. Jo, vi gör så mycket. Alltså i vårt jobb. Vi får vara med om så mycket roliga saker. Och vi reser och till olika ställen och gör olika uppdrag. Som vi har biopremiär i veckan liksom. Det är ju att gå på bio. Så det blir ju lite date fast det blir jobb. Så att jag tror inte ens vi tänker på att ska vi gå på bio du och jag? Ja, vi var ju på bio förra veckan. Förstår du vad jag menar? Ja, jo, okej. Så jag tror att vi... Jag vet inte vad jag ska säga, men vi är inte på samma behov kanske av att dejta. Men det innebär ju också då att vi har ju typ... Alltså kan du komma ihåg senast du och jag gjorde någonting som bara var Nina och Julia som inte hade med jobb att göra? Absolut. Vadå? Vi har ju egentligen vårt sätt att dejta. Nu fick jag världens lock som att vi är uppe på jävla Mount Everest. Fick du lock? Nej. Det är helt stängt i mina öron. Alltså. Du vet, nu är det så här, åker rök ut ur ögonen. Ja. Ögonen var bra, Nino. Du ska komma upp på min nivå, det är därför du får lock för henne. Nej, men vi har ju vårt sätt att dejta. Ja, fast det är inte att dejta. Nej, så här då. För att det hänger ihop med det du sa, att vi gör så jäkla mycket. Vi reser väldigt mycket i vårt jobb och ut och flänger och är på events och restauranger. Vi får vara med om mycket i vårt liv. Festivaler, allt vad det är. Så våran dating blir ju, när det har varit så hektiskt och sånt, det är ju bara köpa någon hämtmat, slå på en film och sitta i soffan och hålla käften. Ja. Och det här låter kanske så konstigt för någon som lever ett vanligt liv, skulle jag vilja säga. Vi spenderar ju väldigt mycket tid, typ hotell. Ja. Vi har varit på många hotell. Och ett vanligt par kanske så här, men gå ut och käka och gå på hotell. Jo, men det gör vi i vårt jobb, för när vi är kanske ute på turné, då kanske man käkar först och sen giggar man och sen så man på hotell. Ja. Så det är liksom, och samma med resan, åka till Arlanda och sådär, det har tagit bort lite charmen. Ja, Arlanda, det finns ingen magi i det längre. Nej. Eller det är inte hela sanningen, för vi var ju på Arlanda i samband med att vi åkte utomlands med både din familj förra året och min familj. Och när man får åka dit och ta Arlanda-ölen och man liksom har semesterväskan packad, det är ändå en annan grej. Absolut, men det jag försöker säga, det är, utan att säga fel, vi får göra så mycket i vårt jobbliv som vanliga personer, citattecken, gör i sitt date när de ska göra någonting speciellt. Så är det ju. Så när du och jag ska göra något speciellt så vet inte vi riktigt vad det är eller vad vi ska göra, och då blir det oftast att en film, ta bort telefonen och hämtmat. Det är våran typ av såhär, men då blir det också såhär, men det gör ju andra också. Är det date eller är det bara vardags? Jag vill i alla fall bli bättre på att hitta sätt att umgås på. Ja, men samma här. Som inte har med jobb, och det ska jag säga nackdelen med att jobba ihop. Ja. Att det är svårt och såhär, typ du har ju sagt att vi ska försöka sätta en struktur i höst och såhär, stänga ner datorerna och sluta jobba en viss tid. Nu har inte det hänt än, men but we're getting there. Maybe we're getting there. Och då sa jag till dig typ senast igår, men om vi stänger igen datorn och sånt där och slutar jobba, vad ska vi göra sen då? Och då du bara, ja! Och jag bara, och det är höst och sånt, det är ju mysigt. Vad ska vi göra som par? Ska vi om promenad? Jag bara baka äpplepaj. Alltså, jag hittade så här. Ja, precis. Alltså, fast det är ju inte problemet. Det finns 1000 saker att göra. Jag vet, men det är svårt och... Problemet skulle jag säga snarare är, vårt jobb är ju att göra content på vårt liv. Så direkt när du tänker göra en äppelpaj eller gå och ta en fika, då tänker du, det ska jag filma. Ja, men det kan man göra content på det. Ja, det är väl trevligt. Nej, men man blir ju arbetsskadad, jag vet. Så då blir ju det jobb också. Ja. Men så det är det svåra. Vart går gränsen? Och som vi ska bo på, vi åker på en, säg att du och jag åker på en exklusiv resa som par. Eller vi kan ta ännu bättre exempel. Vi snackade om i somras så åka på en utlandsresa bara du och jag, inte filma eller någonting. Jag vill bara säga att det aldrig hänt. Nej, det har inte hänt. Vi har inte varit utomlands tillsammans på semester. Och nej, vår LA-resa var inte semester. Det var jobb. Till de som tror det. Jo. Om vi gör en sån grej som ändå så här, den stora grej i vårt liv.
Det tar emot att inte filma det alltså. Jag vet. Det är ju typ det är jätteroligt i YouTube-content. Och du skulle ju 100% vilja göra Instagram-grejer till det. Så det är det som är så jävla svårt. Gärna gå igång direkt. Ja, man är lite för kreativt lagd. Men jag, alltså... En av mina största drömmar just nu på privata plan, det är ju att få resa. Alltså... Och att jag inte har krav på mig att jag ska resa. Bara att jag ska resa för att jag ska göra dansvideos. Eller att jag ska resa för att jag ska uppträda. Utan jag vill bara resa. Varför vill du det så mycket just nu då? För jag märker att du cravar verkligen att resa just nu. Jag cravar det för att dels jag älskar att resa. 2, jag är rädd för att vintern kommer. Och jag vet hur lång den var förra året. Och var den lång förra året? Vi var borta 3 månader. Men jag vet hur lång den var här i Sverige. Det var en lång vinter. Och då hade jag förra året LA-resan att se fram emot. Och som en sån här räddning. Och nu har du en flytt. Ja, men absolut, jag har en flytt. Det är kul. Alltså det är inte det att jag inte har roliga saker framför mig. Det är med att jag längtar efter sol. Alltså bara känslan. Det är inte att sola jag är ute efter. Det är bara känslan att vara utomlands. Och då skulle vi ju aldrig sagt varit själva utomlands. Jag skulle bara vilja åka du och jag. Bara ha vårt egna semester. Och så här, vad har vi för rutiner på våran semester? Vad tycker vi om att göra? Gillar vi att ligga vid poolen och sola? Gillar vi att äventyra? I don't know. Vilka är vi på semester? Alltså tro mig, det längtar jag efter lika mycket som du gör. Men ditt problem är att du är ju inte gjort för att bo i Sverige. Nej. Det bor ju lite en spanjorska i dig. I wish. Så du är egentligen gjord för att bo på varmare breddgrader. Alltså jag har inget emot vintern. Jag tycker bara att den är lång. Du får panik över vintern. Nej. Jo. Nej. Jag säger att du har fan panik redan nu, det är september. Ja, men den är så lång, det är det jag får panik av. Ja, men det gillar inte jag heller, men jag har ändå förlikat mig med det. Jag har ju jättegärna lite snö och sånt där och lite fint och sånt där. Men det är ju inte så. Det är ju typ en vecka. Sen är ju resten bara blött och dystert och typ som vi då som är lite beroende av vädret för att göra våra videos. Ja, det suger. Som är vårt jobb till våra dansvideos. Därför också panik. Hur ska jag kunna jobba? Hur ska jag kunna leverera? Om jag inte... Jag kan ju inte hyra en studio varje dag. Det kommer ruinera mig. Jag har inte råd att hyra en studio varje dag. What should I do? Liksom så här, LA, det var ju fantastiskt. Det var 3 månader av en studio. Ja, det var det dyraste jag gjort hela mitt liv också. Vad sa du? Det var det dyraste jag gjort hela mitt liv också. Ja, det är det jag menar. Också. Vi kan inte åka dit. Sådär bara. Men därför hade jag inte här... Så absolut. En vacation. Wow. Men... En workcation. Ja. Alltså att vi åker någonstans och är där länge, typ 3 veckor, gärna en månad. Men det låter dyrt. Men 2 veckor då. 2 veckor är lite. Ja, 2 veckor. Och så jobbar man till en viss tid och sen är man ledig. Och då är man ledig, alltså man är på semester då. Så att man kombinerar. Det låter sjukt orimligt alltså. Fast jag tycker ändå inte det. Då kan man åka. Och så... Men låt säga så här då. Det beror på vart du är såklart. Men alltså, jag tror nästan oavsett. Men låt säga att vi är i Palma eller Marbella eller någonting så här. Sjukt fina platser. Ja. Ska du efter 17 bara, nej men nu gör vi mer content. Nu är det på helt magiska platser. Ja, men då kanske man säger då. Jag tänker som våran kompis som är i Sri Lanka. Och har en workation. Men skillnaden där, han är musikproducent. Ja. Hans grej är inte att filma på fina locations och sånt. Nej, så det är en annan sak. Ja, men tänk då om vi åker någonstans, filmar 1-2 videos om dagen, hemredigerar, sen ledig. Och sen kommer man till nästa plats och bara, du, här borta var jättefint på kvällen. Då filmar vi där imorgon. Då planerar vi att då har vi ledigt på förmiddagen. Och sen så går vi och filmar på kvällen. Man tar halva dagar bara. Ja. Men man befinner sig på en plats som är varmare och att det är fina locations. Och bara få lite utbyte av miljö. Och det här är ju ett lyxproblem. Alltså som sagt, vi har inte rest på 7 år för att vi inte haft möjlighet eller råd. Liksom, det är ju ett lyxproblem att kunna resa, att man vill resa men inte kan. Så... Eller så bara tar vi vårt pick och pack och flyttar utomlands. Ska bara sälja den lägenheten först. Skulle du kunna, du vet att du vill bo i LA, men vi tar bort LA från ekvationen. Skulle du kunna tänka dig att bo i något annat land? Ja, absolut. Ja.
imorgon. Okej, vi drar. Oj, vad taggad du var. Nej men alltså jag I'm sorry men jag sa ju det när jag var i Spanien med mina kompisar. Jag satt hela tiden och bara, varför bor jag inte här? Varför bor jag inte här? Varför bor jag inte här? Jag fattar ingenting. Då så här, men du har inte bara tillägg här så att folk hänger med, för det tror jag inte, man måste hålla koll på vilka plattformar vi har sagt vad nu, men här i podden har inte du berättat om att du var i Spanien som liten, tror jag. Bara så man får lite background. Det har ingenting med det här att göra. Det kan fast vi ta jo, det har det. Nej! Jo, för det är mycket, det är massa nostalgi. Du längtar tillbaka. Nej, för det var inte ens samma ställe. Nej, det var det inte. Nej. Men det är samma vibe. Alltså för mig vi kan inte gå in på restaurangen också, det blir för långt. Nej, men kort. Och då faktiskt kort på riktigt. Det här är den jättekorta storyn. När jag var liten så var jag mycket i Spanien, i Torrevieja, som alla andra svenskar där också. Men när jag var liten var det inte så, utan då var det ganska nytt för svenskar att åka till Torrevieja. Och min mormor och morfar hade en jättefin lägenhet där som låg på ett jättefint ställe. Och jag var där väldigt mycket. I mitt huvud typ är uppväxt där, men det är jag inte. Men vi var där så ofta att jag har mina bästa minnen har jag därifrån, att det känns som att jag var där varje dag. Och det är det jag menar med att det bor inte en spanjorska i dig. Ja, och min största dröm var att flytta dit och jag skulle lära mig spanska, och min morfar han tyckte det var jättebra. Han sa att jag skulle bli tolk, och sen höll jag på med fotboll, jag skulle i Barcelona, så lalala. I alla fall, så Torrevieja och jag har liksom ett så här starkt band. Sen gick de tyvärr bort och vi har inte den lägenheten längre. Och sen den dagen, alltså jag saknar det så mycket. Jag kommer ihåg lukten, blommorna, maten, viben, luften, allt. Du vet, man har så starka, lyckliga minnen från någonting. Och det enda man vill uppleva det igen. Men det kommer jag ju inte, för även om jag skulle åka dit, och det skulle inte vara samma sak. För nu har det gått 15 år. Ja, men typ anledningen för att du dricker Fanta Limon, det är ju för att du drack det där när du var liten. Ja, för att och nu dricker jag Nocco Limon också. Men det är för att min mormor älskade allt som hade med citron och så jag är lite uppväxt med, i alla fall. Ja, så, men det har ingenting med det att göra. Jo. Det jag menar nu är att jag hade jättegärna velat bo på ett ställe halvåret och i Sverige halvåret. Varför har inte jag det behovet? För att du är från Norrland. Och du är uppväxt i Spanien, tycker du i alla fall. Ja, exakt. Där har du problemet. Ja, men det är det jag menar. Så då har du med det att göra. Jaha, jag blev upp med en norrlänning. Ja, knappt Norrland, men ja. Jo, geografiskt är det Norrland. Så knip. Jaha, du är stolt norrlänning, det är det du menar? Jag sitter här med en sörlänning, så att nu kan jag vara kaxig. Är jag sörlänning? Jag är västkusten. Jag är från västkusten. I alla fall. Vad skulle komma med det? Resa. Ja, vad fan, varför bor du i Sverige för? Jag vet inte. Det är bekvämt här. Det är därför. Jag vet inte vad jag ska... Alltså, svar på din fråga. Jag hade velat testbo någon annanstans. Typ Spanien. För det är nära, det är varmt, det är trevligt. Man kan lite spanska. De har god mat. Jag tycker om Spanien. Men okej, nu blir det en djup diskussion, men fasen! Låt oss dyka ner här, mina vänner. Det skulle ju vara kul det här avsnittet. Skoj! Men den bilden som du har av Spanien då, som du romantiserar och längtar tillbaka till, och du kan och så plus ihop det med att du kan tänka dig att typ bo utomlands, bo i Spanien och jobba därifrån. Tror du inte att det är helt annat att bo där och jobba därifrån? Absolut. Tror du verkligen det blir som du har föreställt dig? Nej, det är det jag menar. Alltså det som jag har föreställt mig och det som jag längtar tillbaka till, det kommer jag inte uppleva igen, för att det är så mycket nostalgi i det. Och barndom, och det är liksom... Nej, men jag skulle vilja testa att leva någon annanstans. Typ idag, i morse vi var ute och spelade in, du och jag, vi spelade in några dansvideos i morse. Jättefint ljus, och då är det så här, då är det kul. Man blir kreativ. Ja, men så är det. Man blir nöjd med, man bara, det ser bra ut och det här känns bra och vi kan vara ute och utan att frysa ihjäl. För snart kommer den perioden när vi står ute och blir typ sjuka för att vi står och ska dansa utomhus. Är det snöstorm? Kul, det blir en rolig video, men vi fryser ju ihjäl. Händerna funkar inte, näsan är röd och man blir förkyld och den är så lång, den perioden. Det är den. Nej, men det jag vill få fram med det är att det är ju inte bara du som går i de tankarna. Det är ju många svenskar som tänker, speciellt när tiden kommer, det är många svenskar som tänker så här, fan man skulle varför bor man i Sverige? Ja, det är det jag menar. Jag är inte unik. Men jag är inte färdig nu. Det är ett lyxproblem, det är det jag lyxproblem, absolut. Men den bilden man har utomlands, den är ju oftast ihopkopplad med semester. Och det är ju
inte så det kommer vara sen när du bor utomlands. Därför vill åka på semester också. Då får man ju handla i vanliga matbutiken och stå i någon lägenhet och laga sin egen mat. Du är ju inte ute och käkar och går strandpromenader och sånt. Men det var ju det jag gjorde på min semester när vi var på semester när jag var liten i Spanien. Då det gjorde säger vi inte. Ju mat själva. Lyssnar du på vad jag säger eller? Ja, jag tror det. Jag snackar om hur det kommer vara sen om du ska faktiskt välja att bo typ i Spanien och jobba därifrån. Mm. Då kommer inte det vara som det är när du är där och har semester. Nej. Jag tror det är den bilden många har när man tänker, men varför bor man i Sverige? Ska man inte bara flytta utomlands istället? I hear you, absolut. Men det är så här, du kommer sitta i en lägenhet där också och laga dina matlådor och kolla på dina serier. Sen är det bättre väder, absolut. Återigen så har vi ett poddavsnitt idag som inte handlar om någonting vi skulle prata om. Men vi försöker i alla fall. Det är kul att jobba ihop. Det är kontentan av den här lilla sista delen här. Vi måste bara bli bättre på att hitta datingtid. Ja, men jag tror typ att... Men sen tror jag också att någonstans får man bara... För i början var det inte lätt. Då bråkade vi mycket. Ja, men det var också för att vi hade andra jobb också. Så det var svårt att... Jo, vi hade andra jobb, men sen... Vi försökte så mycket att separera på det privata och jobb. Vi satte ju så här regler typ. Men man skriver bara om jobb på Messenger, SMS. Nej, men på SMS tror jag det var. För då är det viktiga grejer. Och sen på Messenger då är det privat. Så att, för då känner man igen plingsignalen. Så då behöver man inte bli besviken om jag är mysmode och så plingar det till. Och så är Julia i jobbmode och skriver något jätterakt. Men det var ju också, ja absolut. Men det var också för att vi hade vanliga jobb. Och då satt vi och pratade om våra andra jobb. Och då gjorde mig stressad när jag är på ett annat jobb att prata om ett annat jobb. Alltså jag tror, det kanske var det för dig. Men för mig var det mer att det höll ju inte mer än en vecka, vi kände inte varandra så pass bra som vi gör nu. Gjorde vi inte då. Och sen också just att man försökte så hårt att separera på det. För jag tror sen att vi bara insåg att man får bara låta allt flyta samman. Och sen hittar vi privattid däremellan liksom, men inte så här försöka sätta så mycket regler och sånt, för det vi gjorde i början och de reglerna höll inte. Nej. Vilket gör att man blir ännu mer besviken. Så att jag tror att man ska också ge oss lite vad ska man säga? Alltså det har ju varit i början vi startade en business ihop som inte var kanske tänkt att vi planerade ju inte den här resan. Nej. Det blev ju lite så. Och sen märkte vi att vi kanske kan börja jobba med det här. Och det var ju nytt. Och sen kom coronan. Och sen har vi strugglat för att bygga tillbaka. Så vi har inte riktigt kanske heller haft tid att foka på annat än vår business för att överleva. Ja, så är det ju. Det är ju det, eller gå tillbaka till gamla jobb. Så jag tror vi har velat lägga all vår tid tillsammans för att vi vill så gärna bygga vår business. Ja, så alla som är egenföretagare vet ju hur man vill ju. Man har inte råd alla gånger att stänga igen datorn vid 5 liksom. Nej, och så även om jag sitter där 5, jag vill ju jobba. Ja, det snurrar i huvudet. Ja, det snurrar, jag är ju igång. Jag vill inte stänga av. Det är lite det jag menar med att bara någonstans bara acceptera att det är som det är och bara låta allt flyta samman. Jo, men det jag tror nu, att det är typ först nu som jag tror att vi kan ha en chans att så här, ha en bättre struktur. Ja, men absolut. För nu har vi ju mer rullians på vårt jobb. Vi har lärt oss om vårt jobb och vi vet hur det funkar. Nu kanske man kan, som vi försöker göra nu då, kanske stänga ner datorerna, hitta mer tid tillsammans. Jag menar inte att chilla, utan ha normala arbetstider. Men 100%. Så jag tror också. Jag tror att vi inte ska vara så hårda på oss själva att vi inte har gjort det innan. Jag tror att det är nu vi skulle kunna... Vi har ju inte velat resa innan typ. Eller vi vill, men har inte funnits en bra tid liksom. Utan vi säger, fast då missar vi det och sen så. Men nu först kanske vi kan slappna av och resa och... Eller nu menar inte jag resa just. Det kan vara något annat som har med att vara ett par. I don't know. Men anyways. Du frågar aldrig mer vad jag tycker är svårt med att vara ett par ihop. Vad tycker du är svårt med att vara ett par ihop? Jag håller med. Jag tycker det är samma problem att vi inte hittar så mycket datingtid. Det är väldigt sällan man får så här, klä upp sig för varandra och så här, göra sig fin. Ja, det
det kan man väl sakna. För man ser ju varandra både som kollegor och som sin livspartner liksom. Ja. Och ja, ibland ser man väl kanske varandra lite mycket som kollegor. Ja. Det har varit nice och lite sexigt ibland att kunna se varandra som mer partners. Ja. Det blir lätt kollegan är ju kanske 90% och livspartnern är kanske 10%. Jag tror man får så här då, ska vi göra det här resten av livet så får vi hitta någonting som får oss att hålla, så inte vi bara blir kollegor. Men det är faktiskt dit vi är på väg. Som du nämner, strukturen som vi jobbar för att hålla nu. Det kommer ta ett tag att komma in i den. Man kan inte bara snappa och så bara håller vi det schemat. Och speciellt då nu med min familjesituation och allt. Ja, det är lite unika tider nu, men det får ta den tid det tar. Och så har vi en flytt framför oss och allt det. Anyways, jag tycker det är dags för det roligaste som jag längtade hela veckan. Och rulla låten! Veckans googling. Dags för veckans googling. Veckans googling. Veckans googling. Du är så nöjd över låten. Vi har gjort den själva. Ja. Tillsammans med AI. Ska du kan börja. Alltså, jag vet inte om jag har googlat något i veckan. Men jag ska vara helt ärlig. Man googlar alltid någonting, det är det jag menar. Gör man det? Kanske man gör. Låt mig kika. I told you. Jag säger det återigen. Alltså Alex chockade. Det här är en grej. Man bara, men jag har inte googlat något speciellt. Nej. Nu ser man hur sjuk man är. Ja, nu tar jag en googling blev att jag skrev Google. Leta fram Google. Så den räknar jag bort. Turn off diode DJI mic. Vad tråkigt. And that's what you got. Ja. Sen har jag en tredje, för vi räknar bort första Google. Mikael Holsten, gladiatorerna. Ja. Där har du en rolig googling. Så jag måste googla bättre, det är det jag försöker säga. Nej, men där har du något. Okej, varför har du googlat på en gladiator? Kommer du ihåg programmet Gladiatorerna? Som att det var 300 år sedan. Det var ju typ det. Du kollade på det mycket när du var liten. Du är en typisk Gladiatorerna-fan. Jag var till och med på en inspelning. Ja, det var sjukt tråkigt. Det var typ 6 timmar. Det var fett tråkigt. Och skulle de bara applådera hela tiden. Så du googlade upp en av de gamla gladiatorerna? För vi var på en biopremiär för nya Transformers-filmen i veckan. Transformers 1. Den animerad Transformers-film som utspelar sig innan allting. Och jag är stort Transformers-fan. Jag tycker den var canon, som man säger. Den var betydande för filmserien. Man fick väldigt mycket, den fyllde i väldigt mycket spännande gaps som man inte har tänkt på innan. Typ så här, varför Optimus heter Optimus och så här, dynamiken mellan alla karaktärer och allting. Och, så varför googlar du på gladiatorerna? Jag måste ju få prata. Men du visar mig inte förklara hela livet. Ja, men det är intressant. Nej. Jo. Nu kunde ju vara Optimus Prime. Du skulle berätta om gladiatorn. Ja, men jag gör ju det. Jag får inte bara säga, vi var på en Transformers biopremiär och då hade jag rösterna. Tada! Sjukt tråkigt. Ja, men alltså. Visa dina hela skitgooglingar då. Vad är det då? Äppelpaj eller höstpromenad? Då ska jag förklara för alla höstjacka. Ja, typ. Ja, jag vet. Första är Sabrina, Sean, Camilla. Can you see where this is going? Ja, för du lyssnade på en jävla konspirationsvideo igår. Det är så här. Shawn Mendes, Camila Cabello och Sabrina Carpenter. De har lite triangeldrama som jag, och alla de uppträdde på årets VMA. Och det var det som var lite alla uppträder och alla sjunger typ låtar om varandra. That's cool. Så vad jag grottat ner lite där då. Det är alltid kul med lite drama. Det verkar som, jag vet inte om det är korrekt, som att Shawn Mendes var ihop med Camila Cabello, som vi vet. Sen gjorde de slut och då var han med Sabrina. Men sen träffade han Camilla igen. Och då tolkar man på Sabrinas musik som att det skedde under tiden de var ihop. Som att han gick tillbaka till sitt ex. Men sen också läst konspirationsteorier att de varit ihop innan det också. Anyways, jag kan dess story. Men då är de på VMA så uppträder allihopa. Och då sjunger Shawn Mendes en låt som man tror är till Camilla. Och så sjunger Sabrina en låt som är konspirationsteorier. Allt är konspirationsteorier.
sjunger om båda de två. Och Camilla sjunger en låt som liksom säger mer låt mig vara. Jag vill inte ha mer att göra. Typ den. Så det var det som var lite kul. Det är kul att fastna på såna här konspirationsteorier. Drama. Vad tror att ditt utlägg inte var så långt? Ja, men mitt var intressant. Men vet du vad? Det finns fler i världen som är intresserade av Transformers än mig. Ja, det är fler som är intresserade av konspirationsteorier och triangeldrama. Och VMA. Varför gör vi en sån podd? Vi kan inte ens Jag vet prata inte. klart. Den andra är Eating the Dogs. Men okej, alla vet ju vad det betyder. Men varför googlar du det? Jag ville se liksom hela... Jag vill inte bara höra låten. Jag ville se liksom hela intervjun. Hela vad var det? En debatt. Jag vill se hela. Bara, hur kom man in på detta? Hur liksom... Ja, jo. Det undrar jag. Ni som vet, ni vet. Det är ju Trump. Eating the dogs, eating the cats. Det är så sjukt så att jag... Ja. Så därför var det bara kul att googla på det. Och sen tredje är som jag var inne på förut, som jag tänkte spara. Men det står Thailand vuxenhotell rekommendationer. Jo tack, jag såg att du kollade på resor igår. Ja, jag vill gärna åka någonstans som sagt då. På workcation. Alltså jobba. Och lite semester. Och på vintern behöver man ju åka lite långt bort. Och vet att Thailand har jag varit i 2 gånger. Och jag tyckte om Thailand jättemycket. Och då var det någon som sa till mig typ så här, jag vet inte vem det var, hur fan var det? Någon sa till mig nyss att ni borde kolla på Thailand, det är skitbilligt i slutet på januari. Vem var det? Ja, I don't know. Det var det. På tal om det där med att jag inte kommer ihåg som sa det. Alltså, det är pinsamt hur dåligt minne jag har när det kommer till personer som säger saker. Det hände mig igår. Men vet du vad? Det hände igår. Det hände mig igår en sån pinsam, därför jag kommer tänka på det. Jag har haft ångest sedan den dagen. Men vet du vad? Spar. Då får du spara den. För nu måste vi runda av det här. Okej. För jag har också mycket att tillägga runt det. Det är det vi har så mycket att prata om. Vi har så många avsnitt att släppa. Och jag har aldrig hört dig säga så. Ska vara ganska fräscha. If you know, you know. Ja, men det var lite blandat avsnitt. Jag har ingen aning vad vi pratat om. Återigen in och rör på lite tunga grejer. Men jag gillar den mixen att vi kommer in på lite tuffa ämnen. Vi skrattar, har kul. Det är en skön mix. Ja. I like it. Som sagt, jag minns inte vad vi pratade om detta avsnitt. Så nej, att jag... på tal om minne. Det var väl kul. Ja. Och om ni också gillar det så släng jättegärna en tumme upp eller se till att sätta betyg på podden på om ni lyssnar på Spotify eller vart ni nu kikar. Och för er som lyssnar, det finns också podden som en podcast på vår YouTube-kanal, så in och spana där. Jag måste bara tillägga en sak. Jag håller på att wrappa upp här. Snälla, jag har glömt en sak. Okej, vi har spelat in hur många år som helst redan. Jag vet, men låt mig bara säga det, sen får du fortsätta. Jag vill bara tacka alla för att ni har gett sån fin feedback på förra avsnittet när jag var lite ledsen. Just det. Jag har fått väldigt fina meddelanden. Jag har glömt att tacka för det, för det kändes som att det var så länge sedan. Men det var det inte. Nej. Så jag vill bara säga tack så mycket. Det betyder mycket och jag uppskattar det och det kändes bättre. Det var väldigt modigt som vågade öppna upp dig. Men nu pratar vi inte mer om det, för att jag vill inte prata om det. Nej. Som sagt, stort tack för att ni kikade på den här videon. Prenumerera, gilla, kommentera vad ni tyckte, så ses vi nästa avsnitt helt enkelt. Men glöm aldrig bort att ni är grymma precis som ni är, för det är ni. See you in the next one. Hej.